1393, skriv undergradsfunktionerna dels i faktorform och dels i utvecklad form. Okej, två gånger. Okej, vi har tre punkter där som ni ser. Den här punkten har vi 4 och 0. Och den här punkten har vi 1 och 0. Den här punkten har vi 0 och negativ 2. Så kan vi använda den. Vi kan använda den här. Oj, ska ta en penna. Så har vi i är lika med k. Det visar med x och därmed a. X och därmed b. Så har vi x är lika med 4. Det vill säga x subtraherar med 4 är lika med 0. X är lika med 1. Det vill säga x subtraherar med 1 är lika med 0. Nu har vi redan k multiplicerar med x subtraherar med 4. X subtraherar med 1. Nu har vi den här nu. Vi är långt nu. K bara som vi ska leta efter. Vi kan använda den här. Så har vi negativ 2 på den punkten. Den här punkten. Jag hoppas att ni ser. Och då har vi K multiplicerar med negativ 4. Multiplicerar med negativ 1. Därför x är 0. Så har vi 4K. Är lika med negativ 2. Dividerar vi båda led med negativ 2. Så får vi en halv. Nej, förlåt. Det var väldigt, väldigt fel nu. Det är jag som kan inte just nu. Då har vi, dividerar vi båda led med 4, så har vi k är lika med negativ en halv. Så, om jag går här nu så har vi i är lika med negativ en halv. Multiplicerar med x subtraherar med 4 i parentes. Multiplicerar med x subtraherar med 1 i parentes. Nu skulle vi utveckla den. Det här är vår faktorform. Ska vi utveckla den så har vi i är lika med. Jag skulle göra så. Så att ni ser. Är lika med. Negativ en halv. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Den. Och sen subtraherar med x. Den. Och sen den här nu. Subtraherar med 4x. Och därmed 4. Så i är lika med. Negativ 0,5x. Upphöjt till 2. Den här blir 5. Så hälften av den blir positiv. Därför negativ. Negativ blir positiv. 2,5x. Och sen subtraherar med. Vill ni skriva den i blockform så har vi negativ en halv x upphöjt till 2 och därmed 5 halv x subtraherar med 2. Det är upp till er. Ska vi titta på b då? Vi har tre punkter också. Vi har, jag skriver här på sidan. Vi har negativ 2 och 0. Vi har 6 och 0. Och den sista vi har negativ 0 och negativ 18. Så vi ska använda dem allihopa. Vi har fortfarande i är lika med k multiplicerar med x och därmed a. X och därmed b. Vi ska titta på den första. Så har vi x är lika med negativ 2. Det vill säga x och därmed 2. Lika med 0. X är lika med 6. Det vill säga x subtraherar med 6 är lika med 0. Så har vi i är lika med k först. Vi har x är där med 2. Och sen x subtraherar med 6. Och det ska vi läsa för k. När negativ 18 är i. Är lika med k
k multiplicerar med 2 multiplicerar med negativ 6. Så har vi negativ 12k, negativ 18. Vi dividerar båda led med negativ 12, så den blir 1. Så har vi k är lika med 18 tolfte delar. Vad blir det den? Med 6. 6. Det blir 3 halv eller 1,5. Kan använda decimaler den här gången. Så har vi y är lika med. Det blir positiv ju. 1,5. Det blir här med x är därmed 2. X är med 6. Så om vi multiplicerar in så får vi 1,5. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Adderar med 2x. Och sen subtraherar med 12. Precis. Så har vi. Om vi multiplicerar in nu. Vi har 1,5. X upphöjt till 2. Det här är negativ 4. Så har vi multiplicerat med 1,5 gånger 4. Det här är 6. Så har vi negativ. Vad blir det? 6x. Och sen 1,5. 12 gånger 1 är 12. Och sen hälften är 6 är 18. Så tar jag med 18. Hoppas jag att det är rätt.